Hej och välkommen till Uppsala Musikverkstads underground-kanal. Vi har idag fått in en rolig liten nyhet ifrån Röde. Röde Caster Pro. Och den här är ju en liten häftig pjäs för dig som vill sitta och göra lite poddar och så vidare. Och det man slås av här är lite nytänk. Först börjar det när vi öppnar manualen. Stora ark. Kul sätt att skapa en bruksanvisning. En snabb igångsättning. Du kan köra den till dator, du kan spela in på ett minneskort, du kan köra den med en telefon och så vidare. Och här har vi då den lilla pjäsen. Man kan alltså koppla in 4 stycken mikrofoner. Det finns en ingång för telefon. Man kan ha 4 hörlurar inkopplade. Man har höger och vänster ut. Kort, läsare och USB. Det finns också blåtandslösning. Så den här kan man då använda när man sitter och kör lite radio. Och man kan lägga lite jinglar på de här knapparna. Du kan spela in alltihopa. Dessutom finns det massa häftiga effekter ifrån Aphex. Så här har man då till exempel en ducker som gör att har du musik i bakgrunden så dämpas den automatiskt när man pratar. Det finns också någonting som heter Big Bottom och det är väl för den feta påannonsen eller man vill försöka göra en Big Cat-reklam. Hur som helst, skithäftig liten pryl. Löser en massa problem för den som vill sitta och göra sina poddar och så vidare. Klockren helt enkelt. En sån här pjäs ligger på 7395. Och finns nu i butiken. Köp!